Bra. Och på den eftergiften i våten så får jag varken någon mer eller mindre. Och ännu mer stilla med din hand. Känner du att du sitter där och loppar i den där tygen? Men börja inte sitta och plocka med den där tygen. Precis. Och nu börjar du successivt. Fortsätt här med fyrkanten och lägga måttorna. Successivt rätta upp henne mer och mer. Fortfarande inte vänsterställning. Men så rak som du kan ha henne. Rätt. Trampa till vänster, ta med hela fadern.
att när du tog med dig sadeln och fick den där den skulle, då gick hon till vänster. Ja. Och det visar ju lite också vart går hon när sadeln ligger till höger. Bättre. Och fortsätt ha trampet i vänster stegbygeln. Fortfarande låg den lite för mycket till höger. Och så gör du om den här nerifrån igen. Nu sitter du där och tittar ner till vänster. Och så tar diskussionen tillsammans med skänken. Nu har det för mycket höger tyger. Det känns som hon svarar lite sådär för skänken. Rätt.